God morgon allihopa och god jul på er alla. Idag som ni ser är det julafton. Alltså det känns inte alls som julafton. Eller ja, alltså det har bara gått så fort. Men nu har jag sminkat mig. Det här är också dagens outfit. Så jag kör den här stickade klänningen. Alltså jag har så mina röda klänningar. Och sen så, det här är sådana strumpbyxor. De är jättemörka och shit, men när jag hade slut på såna här andra strumpbyxor. Jag har duschat, men nu så ska jag föna håret och lägga upp det i sån här lockgrej som jag har med den vi kör i bilen till mamma och morfar. För det är där vi ska spendera vår julafton med mamma och morfar då. Så att det blir kul att de får något sällskap på jul. Alltså de blev jätteglada över det och det känns sad ifall de skulle vara själva. Så yes. Men ja, vi ska helt enkelt dra dit idag. Och alltså shit, vi kommer ha full bil. Alltså jag vet inte ens om alla mina presenter kommer rymmas dit. Alltså för jag har ju såna korgar. Så att, det känns inte som att de kommer rymmas där. För att det är typ proppfullt nu och vi ska liksom ha med blixten och allting. Så ja. Men vi får väl in och på något sätt. Alltså jag tror inte ni ser hur mycket snö det är. Alltså, vad heter det? Och pappa skottade den 4 gånger idag, sa han. Och det är så här nu igen. Oh my god. Alltså det här är helt sjukt. Alltså what? Se på bilen. Oh my god. Alltså det är så jobbigt att det är som, så vitt som man ser som inte hur högt det är. Blixten! Det ska inte vara så kul för han att hoppa runt i det här vädret. Måste kratta vår väg ut hit. Drar man runt dörren. Alltså se. Jag vet inte om vi kommer komma ut. Men så nu drar vi mot mamma och morfar. Jag har mest, alltså det är som ganska kallt också. Men det ser ju verkligen inte så nice ut. Jag ser ut som att jag inte har något hår. Men ja. Let's go. Så där, nu är vi i mamma och morfar. Klockan är lite över 3 och sådär. Och vi har kört hit nu och vi ska äta snart. Vi håller bara på att fixa i ordning. Potatisen kokas, ställa sås. Pappa får och hämtar, vad var det? Crème fraîche, smetana. Till maten sen. Och ja, vi ska kolla Kalle Anka nu också lite innan maten blir klar. Och nu så ska vi äta efter det. Och det blir panna cotta. Visst var det panna cotta? Ja. Med någon, vad var det? Det var någon kiwi-grej på. Oj, lime marinerade bär. Någon kiwi. Och sen så ska vi öppna presenter. Okay.
ja, i vilken? Är du så det trött och du har inte ens gjort något? Du har varit rädd och sprungit ifrån alla. Det här är första gången han vågar vara i soffan. Utan att man försöker tvinga. Yeah, here we have some presents opened. Jag funderar ifall jag skulle ha... Ja, vi har ett i, vad heter det? Vi åt och efterrätt och sen så har vi druckit glögg också nu efter vi öppnar på skänderna och allting. Yes, och alltså nu har det gått ett tag. Jag har hållit på att ladda upp allt på Instagram också. Klockan är 11:20. Så den här dagen har gått så snabbt. Men ja, jag hade funderat ifall jag skulle i den här videon ta med liksom visa lite av mina julklappar. Men jag tror jag gör en video ändå för de brukar bli så uppskattade. Och jag har inte alla här ens. Så att ja, får filma in det sen. Typ i övermorgon eller någonting. Men här får ni en liten överblick. Det var ganska sjukt ändå att jag fick det här av brorsan. Jag blev förvånad ändå. Okej, sådär hörni, nu har klockan gått och blivit 01:27. Jag talar med Jona, en snabbis, men nu så ska jag gå och sova. Alltså jag är så trött. Jag ska bara ta bort sminke och så. Men yes, vi ska lägga oss och sova här, jag och mamma sen. Eftersom brorsan och pappa har tagit över det rummet som är på andra sidan väggen. Med den stora sängen. Det är bara en soffa. Men jag tänker att jag fortsätter den här bloggen imorgon. För imorgon ska vi till min morbror på typ, jag vet inte, kaffe eller något. Vi ska vara där 3:00. Så ska vi äta morgongröt här hos mamma och pappa och sådär. Så tänker jag att why not. Den här bloggen tror jag inte har blivit så lång. Yes, och jag är så tacksam att jag har de här mjukisbyxorna som jag fick idag. Och så ska jag ha de här sockorna. Och sen min julhoppor. Ni får se det bättre sen imorgon, men så nice. Så yes, good night. Good morning. Yes, jag vaknar ju. And this is my today's outfit. See, den är jättesöt. And this is the byxorna. Jättenice. Så går de rakt ner. Så de här är från Kurbus. Och den här är från New York. Men yes, så nu så ska vi käka gröt. Som mamma har lagat. Han går till mommo. Nå, nu var du fast. Nu var han fast. Hej då! Efter 2 minuter av riden så blixten taken a shit. Mamma kastar lite snö på han. Oj! Nej, okej. Stackar! Mamma, se! Det okej, så det är nu sjukt bråttom här, men nu har jag sminkat mig lite lätt. Jag ska ha en ny bronzer i bilen, men ja, och hår ska jag ta ut. Så yes, men det här blir då dagens outfit. Vi ska nu till min morbror, så det är sjukt bråttom för att vi ska vara där 3:00 och den är lite över 3:00 typ nu. Så yes, men det här är då dagens outfit. Det är en stickad tröja bara så här och sen en stickad kjol som jag lagar på nu snabbt. Alltså... Jag fick bara dra ihop något snabbt. Så att nu
får vi. Så här blir outfiten. Så jag har den här bruna kappan som jag köpt för någon dag sedan. Shit nice faktiskt. I love it. Sen har vi de här fake uggsen. Tycker det blev riktigt bra. Och sen min väska. Vi går bara. Naja. Nu är vi här hos vaccinerna och käkar. Vi har käkat mat. Håll reda på dem. Ja, det var någon ris och någon gryta och nu så ska vi typ äta julkära kanske. Vi får se. Jag lägger in lite bild. Och så har vi fått lite glögg men det är uppdrucket nu. Okej, så där hörni. Nu är det mycket senare här. Så yes, men nu är klockan i alla fall 22.04. Jag har spelat in en NAKD-video. Som till exempel de här två plaggen finns. Så yes, men vi var vid min morbror då. Och hans familj, ja. Med mina kusiner också. Så det var jättemysigt. Och nu ska jag snart börja få mot Jakobstad. Yay. Nej men jag tänkte att why not. Jag är där nu med några kompisar och typ så det såg ut som att vi typ spelar poker eller någonting. Men ja, jag får se. Jag borde ju börja få typ nu. Pappa och mamma har fixat Discovery Plus. Alltså hur nice. Så att jag ska direkt börja kolla på det. Någon kanske kollar upp någonting nu så att då ska jag kolla lite med dem. Och sen måste jag bara packa något lite för jag ska typ sova där nu. Eller nej, jag behöver inte packa något. Jag typ byter om till den mjukisgrejen som jag hade tidigare idag. Och sen typ far jag. Så det blir sent idag. Det har varit som snö och väder. Alltså det har ju varit så mycket snö. Alltså folk har liksom måste ploga sina vägar liksom 4 gånger om dagen. Bara nu när vi var hos min morbror så var det, kom det liksom typ 10 cent snö. Men nu går vi upp och ser ifall det finns någonting där. Fasen. Nej, jag måste ju städa det här. Åh, jag orkar inte. Shit också. Okej, mjukis sätter på. Och nu så har vi lite glögg. Konfektask. Choklad. Yes. Och älskar inte. Är på. Nice. Okej, så där. Nu har jag tagit bort sminket. Så nu är jag väldigt röd i ansiktet. Men ja, jag lägger upp på den sån här liten boll. För det blev så. Eller det var så jobbigt när det hängde. Och så i ansiktet. Men nu så ska jag dra iväg mot Jakobstad. Klockan är just 12 typ. Så jag kommer komma iväg typ 12-tiden. Så yes, men vi har kollat på älskar inte. Vilket är shit nice. Alltså jag kollade på det tidigare. Men sen har jag inte haft Discovery Plus så... Nu har vi typ alltså 10 avsnitt att kolla. Så det är så nice. Och mitt nya kolla älskar inte. Så alltså det är på riktigt jättebra. I recommend. Så yes. Men jag hoppas verkligen att ni har gillat att få hänga med på min julafton. Och juldagen. Ja. Så yes. Men glöm inte att följa mig på Instagram. Där laddar jag alltid upp massa. Liksom vad jag gör på dagarna som alltså nu på julafton. Alltså den är helt bombarderad typ. Men yes, så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så hoppas jag att vi syns i min nästa video. Hejdå!